Vilken fantastisk psalm och sång. Egentligen skulle vi bara kunna vara i den, sjunga den om och om igen i en timme, och det hade varit gudstjänsten. Den här sången säger precis egentligen det som jag önskar att få förmedla i predikan idag. Om Guds oändliga nåd och hur Gud ser på oss och hur vi får förhålla oss till honom. Jag kommer att tänka på, nu när jag satt här precis nere, så ett tillfälle här väldigt många år sedan. Jag satt i bilen, jag jobbar ute på ett dagis, jag väljer att kalla det så, det heter väl förskola lite finare, ute i Jonstorp för många, många år sedan. Och när jag var på väg ut till jobbet där en morgon så satt jag och lyssnade. Det här var på den här tiden man hade kassettbandspelare i bilen. Och jag lyssnade på ett gammalt undervisningskassettband där i bilen. Och i slutet på predikan där så blev det en typ av respons eller inbjudan. Och jag minns att jag mitt på 112:an var tvungen att stanna bilen och gå ut och ställa mig på vägen. För det blev typ, ja men du som känner att det här talar till dig, ställ dig upp så får jag be för dig. Och jag var tvungen att stanna och gå ut och bara ställa mig igen. Och jag önskar att du som är med och ser och tar del av den här predikan i efterhand, att du kanske får en sån upplevelse att du verkligen är med och att du får ett direkt tilltal. Precis som vi önskar för oss här nu. Ett tilltal som ger respons i våra liv och som får liksom en genklang. Precis som Malin berättade om innan, att när vi går härifrån så kanske vi är något annorlunda. Att vi har blivit påminna om sanningar som vi kanske känner, som vi kanske vet om, men som vi behöver liksom leva i varje dag och liksom få nytt liv. Vi befinner oss ju i en serie som handlar om trosbekännelsen. Ni som har varit igenom och ni vet att vi har varit flera veckor och tittat på delarna i trosbekännelsen. Ni som är nya kanske här idag och inte har varit med under den resan, så ska ni veta att vi har kommit fram till den sista delen i trosbekännelsen. Kyrkans bekännelse som har tre delar, och den sista delen som fick börja tala om den helige andes verk, och som fick förra söndagen tala om den heliga allmänna kyrkan. Och så är vi framme idag vid att vi tror på syndernas förlåtelse. Och få stanna upp inför det, det har ju liksom, det kan man ju inte bara göra egentligen en kort stund, utan det här är nästan ett outtömligt område, det här med förlåtelsen. Och när jag tänker på det här med förlåtelse så är det ju en otroligt viktig ingrediens i våra liv, som där är en sån enorm sprängkraft i. Den där förlåtelsen som gör sån skillnad att vi faktiskt sätter varandra fria på olika sätt. Och ändå är det väldigt vardagligt begrepp. Vi kan använda det liksom egentligen väldigt vardagligt. Att när vi lever i förlåtelse i förhållande till varandra. Och vad ger det uttryck för? Jo, det ger uttryck, tänker jag, för en vilja hos mig att leva i goda relationer. Att ställa till rätta det som blev fel. Och samtidigt så ger det också uttryck för min otillräcklighet. Jag räcker inte till. Jag håller inte måttet. Jag har behov av att be om förlåtelse. Eller att förlåta. Och samtidigt så kan man använda det här begreppet förlåtelse på så liksom extremt olika sätt. Man kan nästan säga så här, ja men förlåt, jag skulle bara vilja säga. Eller nästan som en ursäkt för en nysning. En, från det till att liksom en extremt, vad ska man säga, ångerfylld bekännelse. Som är så där genomgripande. Oh, kära någon, förlåt mig. Är ni med? Hur olika det kan användas. När jag säger att förlåtelse har en enorm sprängkraft, så skulle jag säga att det handlar mer om det här, den sista delen. Inte den här enkla ursäkten. Utan den där förlåtelsen som sätter varandra fria, som sätter mig fria eller sätter någon annan fri. I viljan att förlåta och ställa till rätta. Jag vet inte om det är så här, men ibland så kan man nästan få aningen att vissa kan tycka att förlåtelse
är näst bara ett uttryck för svaghet. Att man inte har modet att gå till rätta med. Eller man har inte modet att liksom hämnas, låter extremt negativt. Men att liksom vara sann och sådär. Och så gömmer man sig bakom förlåtelsen på något sätt. Och det tror jag är en helt felaktig bild. Jag tror att den som på något sätt vill visa nåd och vilja förlåta och faktiskt be om förlåtelse egentligen visar på väldigt stor makt och väldigt stort inflytande på en situation. När jag satt och begrundade detta i veckan så kunde jag inte låta bli att leta upp en filmsekvens från filmen Schindlers list. Hur många har sett filmen Schindlers list här? Då vet ni berättelsen. Och ni som inte vet den får bara en kort. Det handlar om, det är från andra världskriget. Oskar Schindler, en tysk och en medlem i det nazistiska partiet. Som fick rädda väldigt många judar från förintelse och arbetslägerna. Vad han drevs av. Han var inte så avtrubbad som många av de andra i hans parti. Men i alla fall, han fick under den här filmen ett samtal med en av de här överkommandanterna på ett av arbetslägerna. Jag har tappat hans namn. Men i alla fall, den här kommandanten var så kolossalt avtrubbad av ondska och elände. Så att hela samvetet kändes som att det var helt precis i kras. Så ser man i filmen där hur han står uppe på balkongen på sin villa och blickar ner över arbetslägret. Och så står han där med sin tjocka mage, ursäkta, men det är så. Och har ett gevär hängandes över axlarna. Och helt godtyckligt så tar han bara fram geväret och siktar på någon och bara skjuter någon. En groteska scener naturligtvis. Det här får Oskar Schindler reda på. Och så konfronterar han honom i ett samtal på samma balkong en sen kväll. Den här kommandanten, han säger till Oskar Schindler att ja, men du verkar så behärskad, du har sån pondus och sån makt. Det här är min fria översättning av det här samtalet. I alla fall så kommer de till att reflektera på varför känner fångarna en sån fruktan för oss och varför har vi sån makt över dem. Och så säger den här kommandanten, jo, för att jag kan skjuta dem, därför är de rädda. Och så bara skakar Schindler på huvudet. Nej, nej, nej. Det är inte alls att visa makt. Och så gör han inte kopplingen till de fångarna som sitter i fånglägret. Men rent generellt så säger han att den som har gjort en orätt. När man går till rätta med den personen och straffar den personen. Det är ingenting annat än rättvisa. Men den som benådar när man faktiskt har med en skyldig att göra. Den visar på makt. Och så försöker den här kommandanten att liksom öva sig i att benåda och ge förlåtelse. Jag benådar dig. Och det faller helt platt i marken. Men där ligger någon sanning i den här konversationen. Att den som förlåter och visar nåd handskas med väldigt stor makt. I Psaltaren 130 så står det så här. Vers 3, 4 också, några verser i slutet i psalm 130. Om du, Herre, la synder på minnet, vem kunde då bestå? Men hos dig finns förlåtelse och därför fruktar man dig. Hoppas på Herren, ty hos Herren finns nåd och makten att befria. Han ska befria Israel från alla synder. Om inte Gud skulle vilja förlåta, om inte han var en förlåtande Gud, vem skulle kunna bestå inför honom? Skulle vi kunna sitta här och sjunga psalmen Oändlig nåd om inte Gud var nådefull? Nej, då hade vi fått springa för våra liv och det hade inte räckt. Därför är det värt att frukta Herren, för han har makten
Men han använder den makten genom att benåda och förlåta. I vår trosbekännelse så slår vi fast att vi håller liksom tag i den sanningen. Att vi tror på syndernas förlåtelse. Och förlåtelse är rent allmängiltigt liksom så här, hur vi förhåller oss till varandra. Där är sprängkraft i den, absolut. Och den undervisar Bibeln oss om att vi ska förlåta varandra. Vi ska leva ett liv i förlåtelse. Vi ska sätta varandra fria. I bönen som vi bad, Herrens bön som vi bad innan. Förlåt oss våra skulder liksom vi förlåta dem som oss skyldiga är. Eller de som står i skuld till oss. Så det råder inget tvivel om att det är en undervisning som hamnar ner på också mellanmänskliga relationer. Helt klart. Men idag skulle vi bara få stanna upp inför detta med syndernas förlåtelse. Med min och din relation till Gud. Tänk om du hade varit den enda ensamma människan på det här jordklotet. Och du skulle möta Gud. Det är det mötet det handlar om idag. Bara du och Gud själv. I det så är det viktigt också att någonstans försöka förstå sin egen situation. När vi talar om detta med syndabekännelsen så kan man ibland höra reflektionen att ja, men det blir så tungt och vi är så eländiga och det är bara svart och dystert. Och så kommer kyrkan och liksom betonar syndabekännelsen. I många kyrkliga ordningar så kommer det ju ganska tidigt i gudstjänsten. Och jag kan visst ha förståelse för att man kan tänka så. Men för mig är det precis tvärtom. Alldeles precis tvärtom. Det finns inget mer befriande tycker jag. Än att få ställa sig i den där mötet med Gud utifrån förlåtelsen. Och det är för att någonstans har jag anat mitt grundläge som människa. Som Magnus Lennartsson 2015. Vad är mitt läge? Först och främst så ska vi säga och slå fast att vi är önskade och tänkta av Gud. Skapta till Guds avbild. Fantastiskt, nästan till ett gudaväsen. Skapelsens krona. När Gud han skapar allt eftersom så säger han, se det är gott. Och när han skapar det dyrbaraste i hela kosmos, nämligen människan. Som man skapar inte till människans avbild utan till sin egen avbild. Då ser han det är gott. Och där är egenskaper i oss som människor som är nedlagda, som är fantastiska. Och det får vi aldrig liksom glömma bort. Samtidigt så lider du och jag av en situation som vi föds in i. Inte någonting som liksom beror på vad jag har gjort, sagt eller tänkt. Utan bara det att jag föds som människa. Det kyrkan kallar arvsynden. Det som kom med den första människan som på något sätt gjorde uppror mot Gud. Paulus undervisar tydligt om detta när han liksom relaterar till Adam. Den första människan som vände Gud ryggen. Och hur det genomsyrar sen hela mänskliga släktledet genom alla tider. I Romarbrevet 3:23 så står det. Alla har syndat och gått miste om härligheten från Gud. Jag tror det jag sa. Alla har gått miste om härligheten från Gud. Också du och jag. Alla människor. I den här ena trosbekännelsen när vi ska få be efter predikan som ger uttryck för detta. Jag är en del av världens bortvändhet från dig. Den tänker jag att ja, jag är del av den mänskligheten som har liksom lever i ett brustet förhållande till Gud själv. Och när jag funderar på människans skuld så är den inte summan av saker och ting som råkar bli fel. De där sakerna som råkar bli fel, det vi kallar synd, det är en konsekvens utifrån grundproblemet. Nämligen att jag inte lever i ett rätt förhållande med Gud. Det är ursynden. Sen så får det en konsekvens så att vi behöver
be vår syndabekännelse förmodligen varje dag. Och kanske flera gånger varje dag. Paulus undervisar vidare och så säger han att syndens lön är döden. Och det är liksom vårt läge. Och så väljer Gud att se på sin vilja utifrån förlåtelseperspektivet. Utifrån kärleken till varje människa. Men Gud har makten och han har möjligheten att faktiskt döma ditt liv. Och också mitt liv. Och där, kära vänner, räcker det liksom inte att vi börjar jämföra oss med varandra. Att det liksom börjar peka på, nej men jag är ju ändå något lite kanske bättre än den där borta. Och så kan vi börja hitta liksom sådana här förövare som under andra världskriget eller andra. Där vi alla skulle stå i väldigt, väldigt god dag och i jämförelse. Men vi ska inte jämföra oss med varandra. Utan vi ska jämföra oss med Jesus själv. Han som var som en av oss men utan synd. Och då ska jag säga, när jag tänker på det så är det inte stor skillnad på den värsta förövaren och Moder Teresa. Vi kan liksom jämföra varandra här borta. Och vi kan tycka, oh det är väldigt mycket bättre. Men grejen är att vi ska jämföras med Gud själv. Och glappet där är så ofantligt mycket större. Så där sitter vi alla i samma båt. Vi lider alla av samma skuld. Nämligen den brutna relationen med Gud. Men Gud drivs av kärlek. Vi ska få, ni som har er bibel med er, slå upp Romarbrevet 5. Jag ska läsa några verser men får läsa det lite baklänges. Att få bara börja och läsa vers 8 i kapitel 5. Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog för oss medan vi ännu var syndare. Bara det. Gud valde ditt liv fastän vi redan var syndare. Och så hoppar vi upp och läser vers 2. Han har gett oss tillträde till den nåd som vi nu lever i. Och vi är stolta över hoppet att få del av Guds härlighet. Alla hade gått miste om härligheten från Gud. Men genom tron på Jesus Kristus så har vi fått liksom lämmas in igen. Inympas igen. Så att vi får del av Guds härlighet. Och vad beror den på? Jo, på Guds nåd. Guds vilja att förlåta. Och då är det som vi läste i Psaltaren 130. Gud förlåter all synd. Dels syndens rot, nämligen grundproblemet. Att vi lever i det där brustna förhållet. Men också det som vi samlar på oss. De där slaggprodukterna vi samlar på oss genom livet. Av det vi säger och det vi gör. Och det vi tänker som är fel. Guds förlåtelse räcker till alltihop. Och sen så vers 1. Då vi nu har gjorts rättfärdiga genom tro har vi frid med Gud genom vår Herre Jesus Kristus. Då vi alltså nu har gjorts rättfärdiga genom tron på Jesus Kristus. Söndagsskolan som gick iväg med ett brev där det stod till alla barn och alla vuxna i Efeskyrkan Ängelholm. Hade Paulus skrivit det brevet så hade han kanske skrivit så här istället till alla de heliga i Efeskyrkan i Ängelholm. När vi talade förra söndagen, eller Marilus talade förra söndagen om en helig allmänlig kyrka, så lyfte hon bland annat upp en av de bilderna som Bibeln använder när Bibeln talar om kyrkan. Och då är det de heliga.
Många av Paulus brev inleds så. De heliga i Efesos, de heliga i de olika städerna och så vidare. Och det skulle vara lika sant idag, 2015. En hälsning ifrån himlen till de heliga i Ängelholm. Hur känner du dig? Sitter du där och känner dig helig idag? Eller är du som jag, att man lätt liksom börjar, nej men jag kanske de andra men inte jag. För jag vet ju vad jag brottas med. Men det är en sanning detta, att du är helig. För att du är heliggjord i tron på Jesus Kristus. Hela hans liv får tillräknas in i ditt liv. Och vi så länge vi lever i den här världen, i den fallna världen som vi kan kalla det, som har så mycket fantastiskt men som också har så många brister, så kommer vi att få leva i den här dubbelheten. Ett latinskt uttryck som fastnade, jag säger det bara för att jag lyckades komma ihåg ett uttryck från mina studier. Simul justus et peccator. Smaka på den. 1, 2, 3. Simul justus et peccator. Simul justus et peccator. Samtidigt rättfärdig och syndare. Ett viktigt uttryck för Martin Luther. Jag är samtidigt rättfärdig och samtidigt syndare. Jag lever i den dubbelheten. Men bara för att det blir fel, bara för att jag lever liksom med liksom konsekvenserna av den här arvsynden i mitt liv, så är jag ändå rättfärdig, gjord i Kristus. Jag får räknas som en helig i Guds ögon. Och det stavas ingenting annat än Guds nåd och Guds vilja att förlåta. Jag tror på syndernas förlåtelse. Det här är inte bara en liten passage i den sista delen i trosbekännelsen som nämns i förbifarten. Nej, hela bekännelsen är mättad av sanningar. Den första strofen är lika viktig som den sista strofen. Den är inte graderad på det sättet. Så när vi liksom kommer fram till detta och bekänner, jag tror på syndernas förlåtelse, så har vi det med det mest centrala att göra. Martin Luther, han talar om rättfärdiggörelsen i Kristus och syndernas förlåtelse med de här orden. 1. Han slår fast först. 1. Det här ämnet är det största och det viktigaste i hela den kristna läran. Och när han resonerar om detta så landar detta i en människas hjärta. Då är man en kristen. Man kan ha all kunskap om allting, men landar inte detta med förlåtelsen i ens hjärta, så är man inte hemma hos Herren. Utan detta är så avgörande. Sen så slår man fast nummer 2. Detta är också det svåraste, både när det gäller att förstå det och att tillämpa det i sitt eget liv. Och han säger att detta behöver vi undervisa och påminna oss om varje dag. Oupplåtligen, liksom fortsätt tala om detta. Jag vet inte hur det är för dig, men, och vi kan vara olika där. Men det som berör mig djupast när jag får sitta och höra på en predikan, det är inte utmaningarna till höger och vänster, som är viktiga i sig, absolut. Utan det är befrielseorden i syndernas förlåtelse. Jag minns en gång, för inte så jättelänge sedan, när vi satt här på en onsdagsmässa en kväll. Och när vi kom fram till syndabekännelsen, så faktiskt, jag har kanske delat detta, men jag tänkte så här att, ja men alla ni andra som sitter här, ni kommer fram med en sten som tynger liksom, lite bildligt så. Och det kändes som att jag hade en hel rullebör, för er som sitter uppe i Norrland betyder skottkärra, full med sten som jag tippar av. Och det är som befrielse, som fantastisk befrielse, att få leva utifrån Guds förlåtelse. Och när du ber och när du bekänner inför Gud och på det sättet liksom erkänner att här är jag helt avklädd inför Herren. Här är jag liksom
andligt naken. Han som ser rakt igenom mitt liv. Han ser också det som jag kanske till och med har svårt att nämna och uttrycka i min bön. Även min tysta bön. För det är kanske så förenat med skam och skuld på ett djupt sätt. Men Gud ser också det. Och så står han kvar och lyssnar på din bekännelse. Och på min bekännelse. Men vi ber inte för att vi ska få liksom Guds hjärta att vända sig till mig. Utan bönen om bekännelse handlar mer om att mitt hjärta ska vända sig till Gud. För Guds hjärta är redan vänt mot dig. Guds blick vilar ständigt över dig. Med viljan att förlåta. Med kärleken som står kvar genom allt. Och det finns inget ljuvligare än att få ställa sitt liv där. När vi ber och bekänner med en av våra gemensamma böner, med våra gemensamma ord, så får du också uttrycka i ditt inre, i ditt hjärta, det som kanske tynger dig på ett speciellt sätt den här dagen. Men vet att du gör det utifrån att du är heliggjord. Att du är rättfärdiggjord i tron på Jesus. Ska vi stå upp och be och bekänna? Jag bekänner inför dig, helige och rättfärdige Gud, att jag har syndat med tankar, ord och gärningar. Jag har inte älskat dig över allting, inte min nästa som mig själv. Genom min synd är jag skyldig till mer ont än jag själv förstår och har del i världens bortvändhet från dig. Därför ber jag om hjälp att se och bryta med mina synder. Förlåt mig för Jesu Kristi skull. Tack Jesus att du nu hör varje hjärtas tysta bön och bekännelse. På Jesu Kristi uppdrag, utifrån Jesu död och uppståndelse, utifrån sanningen om att han är här just nu, så säger jag, dina synder är dig förlåtna. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Tack Jesus för att din förlåtelse omsluter allt. Hela vår varelse, allt vi är, allt vi tänker, allt vi gör, allt vi säger. Jesus, vi vill inte lättvindigt ta det för givet, men hjälp oss att leva i den varje dag. Och hjälp oss Jesus att ge vidare det som vi har fått som gåva. Att leva liv i och utifrån din förlåtelse. Att söka rätta relationer. Och att söka ett liv där vi sätter varandra fria. I Jesu namn. Amen.